Nu ska jag berätta hur det går till när du ska besöka någon på rätt psyk i Växjö. Innan ni går in genom grindarna måste ni ringa på ringklockan. Personal från säkerhetsavdelningen svarar och ber lägga er legitimation med framsidan neråt i lådan framför er. Alla som är över 15 år måste visa sin legitimation. Är du under 15 år räcker det med att den du har med dig vid besöket visar sin legitimation. När ni har visat legitimation kan ni gå fram till snurrgrinden. En grön lampa visar när grinden öppnas. Gå igenom en i taget. Vänta på att säkerhetspersonalen öppnar dörren. Gå fram till dörren där det står entré. För att gå igenom entrédörren trycker ni på ringklockan på väggen. Säkerhetspersonalen öppnar dörren åt er. Ni kommer nu fram till disken där säkerhetspersonalen sitter. Lämna fram er legitimation igen. Av personalen får ni en nyckel till ett skåp som finns i väntrummet. I skåpet ska ni lägga in de saker ni har med er. Ni får också fylla i en lapp som talar om att ni har lånat en nyckel till ett skåp. Ni får också varsin besöksbricka. Säkerhetspersonalen öppnar dörren till väntrummet. I väntrummet ska ni låsa in era tillhörigheter i skåpet. Ni får inte ha med några saker in på besöket. Endast de kläder ni har på er. Glöm inte att sätta på besöksbrickor. Ni får nu sätta er ner och vänta. Säkerhetspersonalen säger till när det är dags att gå in i nästa rum som är inpasseringskontrollen. Lägg föremål i backen som innehåller metall, annars piper det när ni går igenom larmbågen. Föremål med metall kan bland annat vara en klocka, bälte med metallspänne, glasögon, hårspänne, skor eller BH med metallbygel i. Gå igenom larmbågen en i taget. Om du har någonting på dig som piper kommer säkerhetspersonalen att tala om för dig vad du ska göra. Gå fram till luckan där säkerhetspersonalen sitter. Ni kommer där att få varsitt larm. Mindre barn behöver inte ha ett eget larm. Larmet är till för att du ska känna dig trygg under ditt besök. Ni får också skriva på ett papper som talar om att ni har tagit del av informationen. Fråga säkerhetspersonalen om du känner dig osäker på något. Vid nästa dörr möter personal på kliniken upp er. Ha ett trevligt besök.